Hallå, en snabb video. Jag har precis läst att Birgitta Rasmusson har avlidit. Kakdrottningen från Hela Sverige bakar. Det var även hon som skrev den här berömda boken Sju sorters kakor som är Sveriges mest sålda bok någonsin. Jag tror att den har sålt i ungefär 3,5 miljoner exemplar bara här i Sverige, vilket är otroligt mycket. Hon var oerhört duktig. Jag har följt hennes karriär ett bra tag. Senast som jag såg henne, det var i Uppdrag Mat när hon var med i, vet du det, i ett avsnitt med Mustiga Mauri. Tycker att det är oerhört tråkigt att läsa att hon har dött efter en tids sjukdom. Jag vill bara säga vila i frid. Jag hoppas att alltså det där var ju tråkigt att höra för mig. Hon var oerhört skicklig kan jag säga. Men i alla fall, det var allt som jag ville säga. Vila i frid, Birgitta. Du har gjort så mycket för ja, vila i frid helt enkelt.